Den här vita bollen som har lite svarta grejer på sig. Ja. Den ska in i alltså det vita lagets mål. Var är det då? Rakt fram. Umpai. Där. Oh! Det där var ju klockrent. Det här vill jag säga hårt då. Okej. Ja, det var din hjälp. Men jag har hjälp med. Jag fattar inte vad skulle jag göra.